Jag heter Christer Lundahl. Och jag är Martina Seitel. Och vi jobbar tillsammans. Vi har skapat det här verket på Ursinnen som heter Farkosten. Ofta när människor kommit ur våra verk, alltså fått uppleva vårt verk innan den här utställningen, har ofta varit att de beskrivit att jag kom in i ett tillstånd som påminner mig lite om våra barn. Och för att jag fick släppa ansvaret, jag blev guidad. Och, så på det sättet är det bekant, men på samma sätt så har det även skapat en slags motsägelsefullhet. För då, det var enkelt att ta de vuxna in i det här barntillståndet, men vad gör man då med barnen? De är ju redan barn. Så på det sättet har det varit svårt men ändå intressant. Liksom, var kan de här olika världarna mötas? Och då tänkte vi kanske att det kan göra det om vi tittar lite mer in i fosterstadiet. Och, det är ju någonting vi alla kommer ifrån. Men vad vi gjorde var ju också att vi tittade in i fosterstadiet och tänkte på mörk, alltså en värld där man inte kanske inte synintrycket är kanske, utan det är mer ljud. Oftast när man, i varje fall som vuxen när man ser på konst, att man kanske förlorar sig i den här rädslan av att konstverken ska ha en viss betydelse, en kod som finns utanför en själv och som inte jag kan riktigt förstå, men jag måste läsa mig till det. Istället för att faktiskt, för jag tror att alla människor, lika väl som barn, har det väl mer naturligt, kan uppleva konst på sitt sätt, om man har den tilliten till. Och då kan det ibland hjälpa med en slags enklare övning där man får känna in sin... Alltså man tittar lite inåt, blickar lite inåt för att sen kunna ta in någonting och titta utåt. Det är väl också en ganska tydlig signal att i den här utställningen så upplever man kanske inte saker genom att titta och förstå det intellektuellt, men du kan också uppleva det genom att man lägger sig ner och tar in saker på ett annat sätt. Så som många av verken i utställningen är. Man lägger sig ner kanske, eller man går igenom någonting och utforskar någonting. Jag heter Ebba Mats och det här verket heter Det förlorade Arkadien. Arkadien är liksom en grekisk på något sätt drömplats som inte finns längre. Och jag tänker också att på något sätt som vuxen så är ju det att vara barn, det är ju förlorat. Man kan inte bli barn igen. Ja, jag ville ju att det skulle vara lite lågt så att om man är stor, vuxen, så måste man krypa in här. Och så är det ändå lite större här inuti än själva där man kryper in. Så att det är som två världar. Också två världar utifrån så går ju den här tratten, eller vad man nu ska säga, ända upp i taket. Och här inne så är innertaket lite lägre. Så att jag ville att det skulle vara någonting så här tryggt. För att det är så mycket som händer med en hela tiden. Så man behöver ju, alltså på ens väg i livet. Så absolut, det är både från att vara liten till att också som barn eller stor så kan man få ligga här och slappa faktiskt. Ibland kan man ju vara avundsjuk när man ser barn som får åka barnvagn. Det verkar ju jätteskönt och på så här vintern när man har så här fårskinn eller om man är själv är trött och ska släpa. Ska man vilja ha det så. Så oftast tycker jag ju att barn är väldigt bra iakttagare. Och om barn har fattat liksom grejen, då kan man också känna så här, ja. Så att, på ett sätt, och jag tänker också att konst alltid har olika nivåer. Man behöver inte förstå allting på ett visst sätt. Det finns alltid olika tolkningar. Man kan liksom se olika saker. Och som konstnär vill man ju få reda på vad andra har tänkt om ens grejer. Men det är klart, till exempel den här höjden på den här skulpturen
Kanske jag hade gjort lite högre. Men jag tycker att det är mycket bättre nu. Så på ett sätt har ju den här formen, eller att det är för små barn ända upp till en riktigt gammal person. Vem som helst är ju verkligen välkommen. Ja, det heter batysfär. Det är David Österberg som har gjort det. Och egentligen är det väl en slags abstrakt djuphavsdykning med ett oväntat mål, skulle man kunna säga. Som man kommer fram till som man kanske inte förväntar sig. Men det är lite knutet till utställningen, så man hamnar i mammans mage. Faktiskt, det kommer ni höra ljudmässigt. Vi har velat ha någon slags underhållningsvärde i det. Vi har också velat att man stannar där ett tag. Jag vet inte om det framgår här av någon annan beskrivning, men man är ju med och styr den här resan själv genom att dra och vrida på olika reglage. Och vartefter som resan går neråt, tänker vi oss, djupare och djupare, så ändrar sig ljuden och det man hör när man vrider på de här spakarna. Och sen har vi varit, det som var liksom viktigt för oss är att man får jobba lite, att det är liksom lite motstånd i allting, att det inte är som det är nu för tiden, man sköter allting med tumme och pekfinger, utan att det är lite tillbaks till det här fysiska känslan av att påverka ljud och så. Försöka få fram en riktig känsla i det istället för att det bara är en iPad som står på en vägg. Nu är vi på väg in i mammas mage. Och det är då hennes hjärtljud. Och sen är det där allt vatten som ligger i. Så det handlar ju om en inre resa det här, men det skulle också kunna vara en yttre, så att säga. Absolut, och det är väl vår tanke också att det kan vara just okänt territorium. Så att förhoppningsvis så drar igång massa associationsbanor för de som är här inne. Det är svårt att veta liksom vad som blir läskigt och inte läskigt. Olika barn uppfattar olika saker, men vi har ju ändå lyft fram att det får vara lite kul och att det är lite roliga ljud och sådär, så att det ändå finns en slags underhållningsvärde i allting. Hade man liksom varit helt bara inriktad på en vuxen publik, kanske man hade tänkt lite annorlunda. Fast det är kul också, för att det är liksom, man kanske gör det för lite i konsten ändå, tar in den lekfulla och lite humoristiska aspekten. Så det har ju väckt det hos oss när vi har fått tänka på att barn faktiskt ska sitta här inne. So my name is Nathalie Tremblay. My middle name is Helen. But I go by Nat or Natty. Nathalie, Madeline, Nat. My twin sister's name is Jocelyn Tremblay, Jocelyn, Joss. She goes by Joss or Jossie. Her middle name is Lucy. So Jocelyn Lucy Tremblay. And Nathalie Helen Tremblay. I think I was mostly concerned of losing my family and my friends, for sure. And I guess that was just because of the culture around me. But I could see replicated in Joss's like facial expressions when she was around. Like I knew that she was in love with this woman that we played soccer with. I had been basically in love with this girl for 3 years, the captain of our soccer team, and I couldn't deal with it. So I wrote this letter that was sort of, you know, like my own expression of coming out. But I wrote it to my sister, to Nat. And I think we were 18, and Joss wrote me a letter. So she left a letter on my bed for me. So we shared a room, and we had these two little single beds, and they were like right next to each other, and there was this note waiting for me. You know, I feel it's important to say, like, I grew up gay. I knew that I was
that I was queer as early as 4. And I knew my sister was queer as early as 4. And I remember reading it and like, how to even describe my feelings. I was like, it was, I think, grade 6 when I sort of verbalized to myself that I was gay. It was prompted by a Nirvana song. And I remember reading it and like, how to even describe my feelings. I was like, she's reading it and it kind of, I observed like something break in her brain, which was kind of amazing. She had to sit down and I was like, I felt fear and like, in a sense, kind of appalled, like, oh my God, she's gay. I mean, I love this because people will see this on me and then meet Joss and think we're the same person because of this tattoo. It was Nat's idea initially. We developed it together. It's relative to a series of performances that we did or developed, some conceptual performances around returning to the pre-ovum split, because we both always loved the idea that, you know, as I was saying, that we came into being, into consciousness as an idea or as an existence at the same moment. And so in a sense, we're almost the same person. We like the idea of trying to like go back to that place conceptually. When we were just like discussing how to create this visual, you know, we had previously already discussed that like she told me that she saw herself as a bright crimson and that she saw me as a cold blue. And I was like, whoa, we need to reconfigure how we talk about that. If I was, you know, if I met someone and I knew I didn't have a lot of time and I was explaining my relationship to my twin sister and our differences and our commonalities, you know, I would say that I'm kind of like a cool red and Joss is like a warm blue. And they are intrinsic, you know, like, how do you say, the yin yang is not two equal halves in the sense that like one outweighs the other. Or and of course people are like, I don't get that. What does that mean? If you zoomed in on this, the blue, which is meant to represent me, is full of these orange flecks of the crimson, and the crimson is full of the blue flecks. And again, because I think that our hands look so much alike, this particular tattoo, in terms of anything that I've done to my body since the day that I was born, I love so much. And like, if, you know, just like touching it, I almost feel like I can feel my sister. I'm Kevin Schmidt, and this work here is EDM House. EDM stands for electronic dance music. It's kind of a generic term for any sort of nightclub music that you want to dance to. It was interesting to me to do this project in this house because of its history, because it was this house that this Norwegian family had come and made. For whatever reason, they left Norway and came to Canada to make a new life. But now this house is empty and it's not working as a farm anymore. And so in a way, I was wanting to do this kind of new kind of production of culture in this place where people were not living anymore. So it's kind of on this sort of abandoned ruin. And I was putting this new way of producing a livelihood through electronic music in a sort of way onto this place where this farm was now abandoned. It wasn't working anymore. Many of my friends have children, and I've heard several stories that their children really love this video. I didn't really think about that so much when I was making it, but it's turned out to be this way. I did think a lot about making something that would be as enjoyable as possible. These flashing lights, the way I've made the video, the camera is moving, so there's this kind of strange motion in the video that I think is very entrancing, and these were all things that I wanted in the video, and I think that this is something that everyone can enjoy. Jag heter Lars Siltberg och det här arbetet är nu producerat för
den här utställningen. Och det heter Training Prosthetic Silicone. På svenska kanske man skulle kunna säga dressera prostetiskt silikon. Ja, de här är inte så stora, alltså de är sådär 5 centimeter kanske. Sen ingår det ju faktiskt i någon form av stilleben-tradition. Iscensättningen är ju ett klassiskt liksom, produktstilleben egentligen, kan man säga. Anledningen till att jag har gjort klart det är just den här utställningen. Så att det är väldigt roligt att få den här typen av publik också. Och få den här typen av breda respons som man kan hoppas på. Liksom. Men jag har verket inte påverkat av publiken så att säga. Möbler har ju ofta sån liksom konservativa former och en sån här skulptur som egentligen är en form av möbel eller social skulptur kanske man skulle kunna kalla det för, har ju en annan form och det inbjuder ju kanske till en annan typ av interaktion och en av idéerna är väl just att man upplever konstverket, eller för att uppleva så måste man befinna sig i någon form av vågrätt horisontellt läge. Det går liksom inte att uppleva konstverket enkom sittandes eller ståendes eller tittandes, utan man måste så att säga omfamna konsten för att den ska liksom ge något gensvar. Ja, det är väl så att du helt plötsligt så ökar väl din närvaro när du känner att den här vågformen går igenom dig. Du blir ju väldigt alert. Så att det går ju inte att säga att det här är ett bra eller dåligt konstverk. Alltså, det är ju en del av en undersökande verksamhet kan man väl säga. Vad det blir för reaktioner, det får man väl prata med besökarna som kommer hit och upplever. Det som är spännande överhuvudtaget med hela utställningen, det är väl att se hur folk reagerar på de olika konstnärernas bidrag helt enkelt. Det är ju en form av sinnesundersökning som inte bara fokuserar på det sinnet utan plockar in alla olika sinnen i en upplevelse.